Ja, Anders Ygeman, du reste till Köpenhamn den 16 februari med regeringsplanet. Klev du på i Bromma då? Ja. Och visste du då att det här planet hade lyft från Arlanda? Nej. När fick du reda på det? Igår. Vad tänker du om det idag då? Det är en sträcka på 4 mil bilvägen. Jag vet inte bakgrunden till det. Hade du beordrat att kliva på just i Bromma? Nej, jag har aldrig beordrat planet att varken gå från Arlanda eller Bromma. Jag har åkt både från Bromma och Arlanda. Och vem är det som då har beordrat att planet skulle landa i Bromma? Jag vet inte om någon har beordrat det. Hur kommer det sig då att den stannar till där? Jag känner inte till, men tidningsuppgifter gör ju gällande att det handlade om att serviceskäl. Man var tvungen att byta plan och var därför man gjorde så. Men jag känner inte till bakgrunden. Vad tänker du om det då? Enligt beräkningar så kostar ju det betydligt mer att man måste gå ner och dessutom påverkar det miljön. Hur rimmar det med regeringens miljöambitioner? Det låter naturligtvis fånigt, men det är ju ingenting som regeringen har haft någon påverkan på. Det finns de som säger att det här skadar förtroendet just när det gäller ert arbete på klimatområdet. Det är väl så att den här rapporteringen får det att verka som att någon skulle ha begärt att planen skulle landa en extra gång. Men så är inte fallet. Jag har aldrig begärt att planen ska landa varken på Bromma eller på Arlanda och jag har rest från båda flygplatserna. Kan du förstå att det ändå är lite anmärkningsvärt att folk rycker på ögonen lite när de hör att man flyger en sån kort sträcka som man lätt kan ta sig med bil eller taxi eller tåg? Ja, självklart. Hur ska du se till att detta inte händer i framtiden då? Jag vet inte varför du gjorde det här, så jag kan faktiskt inte svara på den frågan. Det måste vara till de som opererar planet att göra det. Kommer du personligen ta reda på om planet har mellanlandat innan du kliver på nästa gång i Stockholm? Nej, det måste vara upp till de som driver stadsflyget och se till att det görs så effektivt och så miljövänligt som möjligt. Så du har inget eget ansvar i det här som minister? Nej, jag använder stadsflyget för att kunna ta mig så snabbt som möjligt till internationella åtaganden. Jag kan inte hålla reda på vad planet har varit innan. Det finns det de som är professionella som ska sköta.